Mohamed Bangoura på kortlinjen och han kommer ett avslut som är matchens i särklass farligaste. Och det där blir farligt där inne därför att Goitom kommer och albågen når den inte. Och AIK leder på Friends. Fasta situationer. IFK Göteborg ligger under. Gustav Svensson. Och den där bollen går fram för IFK Göteborg och det blir rörigt i AIK-försvaret och då rätt. IFK Göteborg kvitterar Gustav Engvall inom en minut från AIKs mål. Engvall kvitterar sedan AIK-försvaret inte fått undan bollen. Och vi sa att han hade lite form på gång efter målet mot Djurgården senast. Nu är det kvitterat och nu är det liv på de 4400 göteborgarna. Bredden, två stycken IFK-spelare finns med centralt i Gustav Engvall och Sören Riks. Bollen mot Engvall, Engvall mot Per Karlsson, Engvall skjuter i mål för IFK Göteborg. Gustav Engvall är tvåmålsskytt i jättematchen i Solna och IFK Göteborg har vänt AIKs 1-0 till ledning 2-1 i den 59:e minuten. Ett sånt superkyligt avslut av Gustav Engvall. Göteborgs Gustav Engvall. Albeck har tagit över och Engvall kommer här. Gustav Engvall möter Charles Hojfeldt i den här löpduellen. Engvall förbi Hojfeldt. Engvall förbi Per Karlsson också. Håller bollen. Vi har en lagkamrat med sig. Per Karlsson är med i defensiven. Engvall söker skottläget. Gustav Engvall för tredje. Han trycker av. Och den är så nära. Den är så nära och Patrik Karlgren räddar AIK kvar i matchen. Ishizaki med lyftningen, tänk för Brusta som nickar ner på Mohamed Bangoura. Och bollen studsar loss för Goitom. Ingen offside. Som var på rätt sida. Det var ingen flagga uppe och målchansen därför kvalificerad. Hittar Mohamed Bangoura i det här läget. Tar sig förbi för att hitta utrymme och skjuta. Albåge räddar och returen. Det är oerhört nära att Brusta når. Men Albåges undanboxning räckte den gången, men AIK-pressen ökar nu. Ekberg stoppar pipan i munnen och där blåser han av. IFK Göteborg har besegrat AIK med 2-1 och det stora blåvita jättejublet bryter ut in i arenan.